Street shop. Men om du köper en sån konsol så funkar det med DVD-filmerna idag. Ja. Yeah. Du hörde, jag lät mig jättetaggad. Din fucking broder! Hur är läget? Gött. Vad tror vi? Se vad du ska köpa. Du ska köpa den bänken där 100%. Sen kan vi se om vi kan banda några cyklar. Nej, vi får se. Hallå! Tjena, tjena. Välkomna. Tackar. Do you find something good, mate? Har du San Andreas? Ja. Mm. Vad hade vi med? What the fuck? Call it Bruno. I love that faggot. Nej, bara shit. Spider-Man. Cops? Och så tvåan, Cooks. Var det någonting som du sa? Nej. Nej. Det är så massor. I don't know about that. Den kanske. Yes. Sittandes också. Fel. Så vi tar någon. Det var ju den vi satte på i Lund. Ja. Deluxe. Vilken är den där? 17 till 19. Den kan vara lite så okej. Titta. Det är ju inte guld, men det är ju liksom så här. Den där kan man också vara på. Den här var ju inte så mycket som man hade hoppats. Du ska inte ha en 360. Nej, det har jag. Har du den modellen? Ja. Måste fånga alla. Hej. Men var inte du sugen på fyra? Tänk om vi bandlar annars så kan vi se. Ja, men. Det kan ju vara. Go, go, golf. That looks fucking terrible. Carbon. San Andreas. Utan map eller någonting. Kanske. What the fuck? En sån bonus. Driver. Inga manualer. Inga skiva. Den är ju fan spansk. Ja då, de har också det. Den är också spansk. Vänta lite. Vad fan. Ja men sugen k***. Det är franska ju. Den var svensk. Nice. Sugen k***. Nice. Den var nice. Den var nice. Skit jag i. Sen har vi ju de här då ju. Hur många kontroller har du? 360. Fast det var nice. Okej. Tänk om ni aldrig använder kontrollen igen. Nej. Ska vi höra vad han vill ha för den eller? Det var inget mål. Den har jag faktiskt i Collectors. Nej, har du det? Ja. Fan, jag sålde min till Hugo. Ja. Helvete. Är det till, har du det till PS4 eller 360? Ja. Nej, vad coolt. Fan vad fett. Fint skick, eller? Mm. För det finns också tydligen 360-variant med en Collectors Edition. Mm. Alltså, det är ju liksom... Mm. Alltså, när man tar FIFA-titlar, då är det fan illa, du. Mm. Deluxe Legacy. Det finns två olika versioner på den. En som har väldigt lite gig och en som har väldigt mycket gig. Är du sugen på den? Det var redan det jag var klar. Fan alltså. Mer än den då kanske. Och så får du minneskort här. Det ser bara ut. Det är lite så små men det är ingenting. Den är fin. Hitta lite spel här. Ja. Vad tar du för spel här? Vad är de värda för dig? Jag tänkte 50 spel på detta. Så ja. Typ en 20 styck där som 10 är FIFA liksom. Yes. Hur känns det? Ja. Vad tar du för konsolerna? Jag vet inte. 250. Är det för mycket? Är det för båda då eller? 300 för båda. 300 för båda. 150 stycken. Med. Mm. Är det för mycket? Nej, lite tror jag. Jag får fundera i så fall alltså. 200. 250. Det är själv, Magnus. Det går till min son. Ja. Kom den också. Du har inte fler spel så? Inte än de som jag har lagt fram tyvärr. Okej, ja. Jag trodde det var fler, för det har sett så mycket ut när de har stått inne. Mm. Men det har förmodligen stått tillsammans då. Så jag... ja, ja, såklart. Då blir det en annan feeling liksom. Ja, men Vi funderar. 150, bla bla bla. Ja. Mm. Mm. Du vet när vi har varit ute på second hand och sånt. Mm. Där ligger de i 200. Mm. Så det är inte mycket värt där. Nej. Man testar typ så 150 för båda.
plus dessa, så 200 spänn. Eller är det för mycket fortfarande kanske? Nej. Det är väl helt grej kanske? Ja. Mm. Är du sugen på någon då? Om vi har någon vandrar? Ja. Ja, vi ser här. Kanske ligger Tombi, du vet. Det var inget annat som vi missat nu. De fick med sig jättemycket, men så är det en massa kvar. Den är jobbig. Ja. DVD-filmer däremot, det hade jag. Ja. Du har inte Blu-ray? Nej. Nej. Tyvärr. Satan. Men om du köper en sån konsol så funkar DVD-filmerna idag. Ja. Yeah. Du hörde, jag lät mig jättetaggad. Det var ångest att jag kom ut där. Ja. DVD. Nej, just det, vad fan. Jo, det var fint. Sug på den kanske. Den var ju skit. Ja, den kan ju ligga där dock. Man vet ju. Den låg ju i... Jaså, du hittade den någon annanstans. Yeah. Vad var det där med? Var det där med två skivor? Där, ja. Precis. Nej, vad roligt. Där var det. Ja, men då sen tar vi den. Okej. Okej. Ska jag tala om Gran Turismo. Okej, då har vi tagit på oss två nya spel bara. Ja. Testa två. Anar och hon och lite kopplar. Eller vad är det så? 250, ja. Ja. 250. Ja. Ja, det var det. Vi ska ha en DVD på köpet också. Inget annat. Shift är faktiskt jävligt bra till 360. Det är ett kul bildspel. Men det är inte komplett så. Är det något du vill ha? Nej. NHL. Öva lite. Så du har ju klubban på höger och spark liksom. Nej. Nej, det är nästan att jag tar den till dig bara för att så måste du ha den hemma hos dig, så bara ska vi lira NHL. Det är faktiskt ett jävligt kul NHL. Du kan även spela utomhus och sånt shit. Och sen har den klassiska modet 90 från 94. Ja, det är lite så kul. Jag tänkte jävligt vad fan. Okej, då har vi gjort en liten hög här nu. Nu ska vi se här. Då tar vi båda konsolerna. Och så tog vi till tre stycken spelare. NHL. Och så musiken, bilspel. Hur låter 250? För allt? För allt. Hur låter 300 med det? Låter som en deal. Jag kan hjälpa till att bära. Ja, grymt. Kontrollas. Har du dem? Jag tar elkabeln till denna. Perfekt. Den är så jävla stor den är. Ja, ja. Du har inte förstått varför. Nej. Nej, alltså hela bilden är full. Ja, men det är bara fylla på ju. Ja, det tackar jag. Har du en vind? Ja. Vad det är liksom. Har du köpt en solstol? På en annan loppis? Ja, nej. Tusen tack alltså. Ja, men tack själva. Tack. Hoppas det kommer till användning som sagt. Och... Ja, men det gör det. Vi ska putsa upp dem lite sådär. Så. Ja. Säljer ni det sen då, eller hur gör ni? Vissa behåller vi och så här, och sen så det som man inte vill ha så kan man sälja väck det liksom. Ja. Så det blir lite 50-50 där. Ja, ja, men det blir bra. Ja. Vi kan nog, då kommer det i alla fall ut och används. Precis. Lycka till idag. Tack så mycket. Ha det bra. Säljer ni eller? Ja, this is how we make money. Okej, då är vi hemkomna nu helt enkelt från en riktigt nice loppisrunda. Vi började då, jag och Andreas var ute och då var det en liten loppis där. En hade skrivit ut helt enkelt, han säljer massor med PlayStation och massor med Xbox-spel. Massor och massor skulle jag inte säga. Men sjukt bra deal som ni såg, 300 spänn för allt, det är riktigt bra deal. Sen så åkte jag och frugan helt enkelt vidare mot Erikshjälpen och sådär. Checkade två stycken butiker och detta är då vad vi kommer hem med. Så here we go. Vi har då först och främst böcker här, Sagan om ringen. Nu när vi umgås mycket med Hugo så liksom, ja, det smittar av sig, så helt plötsligt så kommer liksom Sagan om ringen böckerna bara boom. Det var 3 för 2 också, vilket var nice. Så det blev en nice bokdeal där. Sen den här blev jag så jävla glad att hitta. 199 har jag förstått i efterhand att, ja, alltså det är ingen dålig deal, men det är ungefär vad värdet ligger på kanske. Jag blev väldigt, väldigt hype när jag såg den, för detta har jag velat ha i otroligt många år. Alltså vi snackar ändå sedan jag var liten liksom. Denna här gör så att du kan spela 4 spelare till PlayStation 1. Och då finns det speciellt ett spel som jag har velat spela detta med väldigt länge. Och det är CTR. Åh, alltså tänk en stream på det du. Let's go. Så att den är jag sjukt nöjd med. Fint skick och...
Fan vad kul. Vi har Wii där och sen har vi då tillbehör som också är bra. Rattjävel där. Vi har kontrollås och sen har vi även den här med en sån här plus i. Så att då blir den värd lite extra där va. Plockade även upp en HDMI-sladd för 14 kronor taget. Alltid bra att ha extra såna liksom. Det är inte alla gånger som man får såna med i bundles liksom. Plockade även upp en Digimon-figur. Riktigt nice här. 10 spänn var den på. Riktigt cool. Den lägger vi där. Boom. Sen har vi då, vi börjar med filmhögen här. Vi har då Törnrosa på Blu-rays. 20 spänn. Den här går direkt i samlingen för har inte den i min Disney-samling. Riktigt nice. Sen har vi Lejonkungen 3 Hakuna Matata specialutgåva. Och jag vet om att jag har denna sen innan så därför tänkte jag, jag skiter i den. Men sen tänkte jag, den kanske är värd någonting. Kollar upp den och värdet ligger på en 100-lapp ungefär. Och lite över faktiskt. Så att jag plockar den och flippar den liksom. Sen har vi då Toy Story här. Riktigt nice, första filmen och även tvåan i de här original covers. Och båda hade även med då själva bukletten där, eller vad man ska kalla den. Manualen. Nej, men riktigt fint skick på de här. Så att det blir nog en skickuppgradering till samlingen där. Faktiskt, båda var som sagt, ni ser ju. Det är ju kärlek för fan. Underbart. Sen har vi då lite spelhög här. Vi har den här Network Access Disc till PlayStation 2. Och det är skitcoolt. Den här behövde du helt enkelt för att kunna spela online. Om inte jag är helt ute och cyklar då. Men jävlar vilken cykel! Komplett också. Väldigt fint skick. Och det här är ju ändå skulle jag säga PlayStation historia liksom. Så att det är klart att man plockar den för en, ja vad var det? En 25 spänn liksom. Så den är cool. Har den sedan innan men tänkte fan. Man stöter aldrig på dem liksom. Kinect Sports Season 2. Riktigt nice där. 25 spänn. Den flippar vi. Sen har vi då 007 Agent Under Fire. Och det var faktiskt... Tada! Ja, den är ju... Ja. Det har varit minneskort i det här spelet så då tänkte jag, fan nice, den tar vi. Och sen så, ja, jag vet inte, värdemässigt, alltså så här, det är ju ingen jätteflipp. Men ändå ett underhållande spel. Jag tror jag har den sedan innan, annars går den till samlingen. Final Fantasy har vi här då. Kul att stöta på så här i det vilda liksom. Sen har vi en Platinum, lite tråkigt att det är Platinum, men det är ändå Final Fantasy X. Och den ska också vara ett jäkligt bra spel, så jag tänkte, jag vill ju ha den för att faktiskt testa och spela det lite. Så att den kan vara lite kul faktiskt. Så ja, det var väl dagen då. Vi började starkt med två konsoler och massa spel för 300 spänn. Och sen så bara flyter det på. Så att, riktigt nöjd alltså. Nu kommer vi till det här klassiska roliga momentet med att köpa upp en Wii. Den har ingen lucka förresten. Men det är lugnt för jag har extra. Så den kommer att bli fin. I alla fall, är det en skiva i? Vi får se, jag hoppas. Okej. Vad händer? Hallå? Eller vänta, jag trycker fel knapp. Du menar. Ah! Jävlar! Nej! Fy fan vad sjukt! Mario Kart till Wii. Fint skick på skivan. Sjukt jäkla nice. Mario Kart till Wii. All right, en snabb liten runda här som avslutar den här sjukt feta videon. Vi har ett Wii-paket, ett svart boxat Wii. Otroligt nice att hitta. Allt detta var 500 spänn. Min tanke är att jag kommer sälja denna för sig med då Wii Sports Resort som faktiskt ska vara i det paketet liksom. Sen har vi då Wii Sports här. Var också med så den säljer vi separat senare. Vi fick en liten gun med det enda spelet som jag faktiskt kommer att behålla. Dead Space. Riktigt fett att hitta till Wii. Denna är faktiskt en keeper och vet inte, kanske man ska behålla den för att spela detta. Vi får se, men riktigt coolt. Just Dance. Jag vet att Alex är sugen på denna. Han samlar ju på Just Dance. Han har ju sålt alla sina tv-spel för att faktiskt komplettera just nu. Sen har vi Just Dance 2016 här. Denna tror jag är rätt bra. Alla var jättefint skick och kompletta. Sen har vi då Zumba Fitness här, Party. Jättefin box, eller vad säger du Hugo? Vad helvete. Otroligt vacker artwork. Allting var med också. Nice skick där på den. Så jag tänker att man gör ett nice spelpaket med lite titlar. Och sen säljer man den här för sig och den för sig och lite sådär. Så att detta här var ett riktigt nice fynd. 500 spänn för allt detta. Riktigt taget. Och allting var jättefint skick också i själva konsolen. Fick med två kontroller. Så jag fick med Wii Motion Plus och sådär. Så att riktigt nice. Så att tusen tack för att ni har kollat på den här på jaktvideon med mig, Primus. Ha en fortsatt fin helg nu allihopa. Så glöm inte att trycka tummen upp för tusan. Och vi hörs väldigt, väldigt snart igen. Nörderiet is out.